Jag heter Kiki och det är min häst Bergaster, fast i vardags heter hon Grynet. Jag köpte henne när hon var 2 år och hon var rätt så mycket hanterad, så att jag fortsatte hantera henne under 1 år sedan och började rida in henne. Och inredningen har gått bra. Det är nu när jag ska rida till henne, då börjar jag på och komma problem. När jag ska rida med stöd hela tiden så går hon och stretar och drar och svårt att ta förhållningar och så. Men nedförsbackar är hon lite jobbig med. Det springer hon i. Full kareta. Så då brukar jag få ha någon framför mig som rider framför och stannar i backen. Så vi får lite broms där så det blir allt för fort. Så det är mycket det här med bromsen. Fast ibland kan det bli för mycket broms. Och då backar hon istället. Ja, då så stegar hon sig. Och det här med stegringarna, det kommer ju när hon också har tröttnat på mig. Mycket när hon har gått för mycket samlad trav. Galopp har vi lite svårt att träna. Det är när man rider ut då. I grupp så kan man ju de före fatta galopp och så följer ju hon med. Så när vi galopperar till ridhus, då blir det några brallar och sen så bär det iväg full kareta genom ridhuset. Men det är ju stort och bra så det gör ju inte så mycket. Sen ska vi galoppera hemma och det försökte jag för ett tag sedan. Och hon sa att jag vill inte galoppera och så fingade jag henne att galoppera. Efter ett varv så fick jag igång en galopp. Och då drog hon järnet och då skulle jag bromsa henne. Sen låg jag på backen och hade hjärnskakning. Sen var jag faktiskt lite rädd så där för att galoppera så det väntar vi nog med. På ett sätt har hon ju väldigt lättriden och lättlärd alltså, men på ett annat sätt så förstår jag inte riktigt vad hon gör. Jag kanske tar lite för hårt, men så tycker hon det. Men så har jag lärt mig att man ska göra. Att rida med konstant tag i tygen. If you have riding problems, you should first try to eliminate possible physical causes. Grain is wearing a drop noseband to prevent her from escaping the pressure from the bit. If you want to find the cause to a problem, it's necessary to study the horse's reaction to various things. Because of the noseband, the horse is unable to open its mouth, and this makes it harder to see if the horse has oral problems. When walking and trotting, Grain seems calm. But the problems Kiki told us about happened mostly during canter. To see her in that gait, I turn her loose in the round pen. The horse shows a slight lameness right away, and it's obvious that the horse doesn't want to canter. In spite of the fact that Grain is moving in a circle to the right, she picks up her left lead every time. This may indicate a physical problem. A horse doesn't necessarily need to be in pain in order to take the wrong lead. But if a horse does this frequently, even when nobody's on its back, it may be a sign that something is wrong. Grain is almost blind on her left eye. If a horse is blind on the left eye, it often bends to the left in order to see better with the right eye. This bending makes it easier for the horse to canter on the left lead. A horse that uses only one eye is likely to become crooked. There were so many things that indicated that Grain's problems were physical that we contacted Yared, an equine therapist, to get her examined.